När jag läser dagstidningar på morgnarna så slås jag ofta av att Vinge är med bakom så många av berättelserna som man läser om. Allt som händer våra klienter påverkar också oss. Vi är specialister på affärsjuridik och för att kunna vara en ansvarsfull, trovärdig rådgivare partner till våra klienter så krävs att vi är väl insatta i samhällsdebatten och också en väldigt aktiv del i den. Vi måste förstå våra klienters verklighet och den värld vi lever i. Bara på det sättet kan vi bidra med kunskap, råd, analys till våra klienter på ett trovärdigt sätt. Det är det som är vårt ansvar. Man måste våga utmana och skapa debatt, även som advokatbyrå. Vi är ju ett kunskapsföretag. I år så har vi här i Almedalen exempelvis ordnat ett seminarium om bostadskrisen. Sverige kommer i kort tid behöva 700 000 nya bostäder. Hur påverkar nuvarande plan- och bygglagen de möjligheterna? Vi har också haft på agendan CSR-frågor. För någonstans så finns det ju ett moderbolag då som fattar beslut som får konsekvenser hela vägen ner. Och det måste man ju kunna hålla dem ansvariga för. Och naturligtvis också Brexit. Vad händer nu? Vilka olika scenarios, affärsmöjligheter ser vi? Det finns frågor och områden där vi verkligen vill gå i bräschen för vår bransch. Digitaliseringen är en sån fråga. Mångfald och jämställdhet en annan. Almedalen är en fantastisk mötesplats. En plats att ta del av kunskap och också sprida kunskap. En helt naturlig plats för oss som advokatbyrå att vara på.